här kan alltså bli en gastkramning utan dess lika det här. Det är 165 poäng att spela om. Men det är liv i den här elitserien ända fram till målsnöret. Det är helt fantastiskt på något sätt. Och nu är det 20 minuter kvar på grundserien att spela. Och det kan alltså... Ja, plus eventuellt någon förlängning kan bli också i någon av de här två mest intressanta matcherna. Det vill säga den som vi ser här i Luleå då, och den i Linköping. Kuiper på skott. Och Luleå på kuppen sputtar fram framför kassen. Tänk att 55 omgångar och sen kan det bli en sån sak som gjorda mål som får avgöra ödet mellan Luleå och Mora. Luleå nu på attack. Harju spelar med Omark. Kuiper här, ballar in den pucken framför kassen igen. Chansen för Omark och Harju. Träffades Thomas Andersson tror jag. Pucken ska släppas om. Luleå får inte byta spelare i samband med att man byter tekare. Det var det Eide Palm får hoppa av isen och Saravo ska vara på isen eftersom då får man börja med tekningen. Saravo i position och så teken nu då igen. Harjo den här gången mot Lander. Den vinner Lander den gången. Tänk rätt. Ja, valla den pucken, men Obsut stod upp. Det är många som försöker valla via målburarna nu. Har vi sett på Omark att det funkar? Svår situation hamnar han i där. Robin Jonsson försöker att spela in den pucken. Lindström fanns där. Tänker att nu med pucken för Timmer. Och här kommer en studsande puck. Otrevligt för målvakten. Den studsar på det där sättet. Gusten Törnqvist släpper inte förbi sig. Mot Lundberg, men Timrå-spelare emellan. Peter Regen med sina fatten. Jonsson med en diagonalpassning. Anton Lander jobbar hårt för Timrå. Här får han pucken. Obsut bakom kassen. Sandström. Omark åker långt upp i zonen. Där får han pucken! Och ni såg att Robin Jonsson föll också i det läget. Det kunde blivit riktigt farligt. Fick ett snedskär där, men det var ett jättehårt pass från Janne Sandström till Omark som han inte bara kunde hålla. För han får den på backhand-sidan och det är svårt att få de puckarna stanna kvar på bladet. Lottmanen. Målskytt idag, men det var inget slagskott från blå som man är van vid. Nej, men alla mål räknas, säger Lottman. Per-Järvi Svensson. Sund. Har Eide Palm på sig. Lottman här nu får Omark på sig. Där två har haft sina dueller. Eide Palm försöker vinna tillbaka pucken. Omark är där och hjälper till. Och så Kuiper kommer här. Lägger pucken till Harju. Harju lägger ut pucken i mittzonen mot Linus Omark. Men kastar iväg pucken på byte sen. Och mycket han kommer att orka. Det märkliga är ju att man har ju Nagando på bänken. Pucka på bänken. Man har alltså fräscha backar. Men man väljer att inte använda dem. Emil Lundberg. Luleå då, hålla i puck lite. Sandström går den mitt upp. Lundberg kan inte hålla. Nu hade sönder klubban där Sandström i passningsögonblicket. Pucken ut ur zonen och offside. Jag tror att det är bra för Luleås del. Och Tikar. Lottmanen. Obsut bakom kassen för Luleå. För länge bara. Lottmanen. Obsut igen. Jaroslav Obsut. Står bara ifrån sig. Ja, han kan inte göra mycket annat heller. Han är ju jättetrött och känner att han vill få till ett byte. Och då lägger han den bara djupt.
Omark är där mot Sebastian Eriksson. Peter Regen vill ha den. Lottmonen. Järvi Svensson. Hämtas här av Kocko. Kan spela till Koskinen. Gör det också. Här är Koskinen. Persinen viftar på puck i slottet. Skott kommer här. Persinen styr utanför. Persinen igen. Mycket yta nu. Omark är borta. Här Pjölen är på skott. Och Persinen framför kassen. Och nu osade katt framför Gusten Törnqvist. Oj, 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 oj. Där var det nära. Lavander får inte ut pucken ur zonen. Kan Lindqvist få det? Burström kommer in. Rico Hall. Jag tycker Timrå gör en strålande match. Man bjuder verkligen till. Även om man inte har så mycket att spela för. Visst, de ska in i slutspel på tisdag. Men de gör det riktigt, riktigt bra. Kom ihåg att de har 6-7 spelare som inte är med idag. Så att de gör en bra prestation och bjuder verkligen bra motstånd. Regen. Letar passning. Han tappar pucken i regeln. Han får ut en zon i alla fall. Emil Lundberg gör det här bra. Lundberg på skott. Ja, det har ju på kassen. Jag tror det känns skönt för Luleå att komma upp i banan. Mora går alltså mot förlust i Linköping. Som det ser ut nu så är det 5 minuters hårt jobb. Eller 4,5. Och klarar det här resultatet så slipper Luleå kvalserien. Så enkelt är det. Obsut. Finns där nere för Luleå. Lägger längs marken. Ut ur zonen. Enkelt och enkelt. Det är svettiga minuter som ett par och sekunder. Det är framförallt spännande och roliga för dem som tittar på lite annat. Ja, kanske inte ens det. Ja, det är omgångsfullt också. Jag tycker det är kul. Jag tycker också det är kul. Nu ska vi höra. Och så 5 då. Nu blir det ännu värre jubel. Ja. Ja, det är härligt att se att Luleå-publiken nu äntligen ställer upp på sin förening och sitt inom inte allt för avlägsen tid och spela 6-5 om det nu inte har hänt någonting annat då med numerären fram till dess. Dels för att testa av det för slutspel och då kommer väl förmodligen fin-gänget att vara inne och då blir det en enorm tryck misstänker jag mot Luleå-målet. Luleå bärs fram just nu på en publikvåg som är enormt stark. Missar Thomas Andersson en klubbhög klubba. Vi återkommer till det. Här kommer målen igen. 1-0 Shabada. 1-1 Lottmonen. 1-2 Mika Pjörele. 2-2 Linus Omark. Och 3-2 Mikael Lidhammar och fantastiskt bra sätt. Man har gått genom de här 60 minuterna lite i vågor, men man har genomfört det på ett bra sätt och det här var en bra match vill jag påstå för Timrå för förberedelserna för det som kommer, vem motståndaren blir i kvartsfinalspelet på tisdag.